Hej och välkomna till Ankdammen med Kalle och Niklas. Idag ska vi diskutera idén som många har att lagar är moraliska för att de är lagar, eller att lagar är rättvisa för att de har blivit stiftade som lagar. Alltså att ett visst typ av regelsystem är rätt för att vi har det regelsystemet i dagens samhälle. Och det är någonting som du tog upp, Niklas. Ja, idag på Facebook så blev det en diskussion. Det var en kompis som tog upp att en rektor hade polisanmält en 15-åring för fildelning. Och sa då att det inte är vårt ansvar att huruvida det här är rätt eller fel, det får polisen avgöra. Och då blev det en väldig diskussion i tråden där om så kallad, eller vad vi kallar vulgär rättspositivism. Att har man verkligen ryggen fri bara för att man följer regelboken, är det inte moraliskt fel att lyda lagen ibland? Att lagen helt enkelt är dålig. Det verkar ju vara en första inställning som de flesta har, att man ifrågasätter inte lagen, utan att det som står i lagboken och det som polisen säger, det är rätt och man ska inte gå emot det. Ja. Och det är frågan, varför är det så att de flesta tycker att det är rätt? När man tar upp så här motexempel som att ja, förr i tiden så var det ju i Sverige olagligt att vara homosexuell. Jag tror fram till 40-talet eller 50-talet. Ja. Så då kan de flesta säkert säga att ja, men det var ju fel. Fast idag så är det väl då är det så att vi har ett bättre system som gör att lagarna blir bättre då, eller kommer de bara med någon undanflykt som förklarar att det var okej då men inte okej nu? Ja, för det är ju, om det var okej att spärra in någon för att vara homosexuell då, varför är det inte okej nu? Är det för att lagen har ändrats? Ja. Är det enda anledningen liksom? Mm. Och det är ju väldigt galet i min mening. Ja, för att alltså att bara bygga en moralisk teori på lagarna som de är nu, det är väldigt godtyckligt. Varför börja bygga moralen på den svenska lagen och inte den schweiziska exempelvis? Och det finns ju så många olika lagar, så det är ju ganska löjligt att tänka att jag följer sig i det samhället där politikerna kom fram till de rätta lagarna. Just nu också. Fast det är ju väldigt mycket så. Det är ju nästan som Richard Dawkins tar upp med religion. Mm-hmm. Att han tar upp att det är, att hur kan folk acceptera att ens världsbild om hur världen skapades och liknande är geografiskt distribuerad. Att om man tar vilken annan fråga som helst, han tog upp då hur dog dinosaurierna ut. Mm-hmm. Att vore inte väldigt konstigt ifall det var att ja, alla vetenskapsmän i det här området tycker det här, och att det är liksom geografiskt distribuerat, och det är väldigt, väldigt märkligt om det är så att man själv kommit fram till den här åsikten. Att det är inte så märkligt eftersom man har blivit påprackad åsikten av sina föräldrar, och det känns mångt och mycket så att det är samma sak för politiska åsikter, i alla fall delvis. Att om man får det, då man får av sina föräldrar. Ja, och att ens att alla politiska åsikter är geografiska åsikter på samma sätt som att religion är geografisk åsikt. Kanske inte lika hårt, men okay, på sätt och vis. Medan till exempel vetenskapliga idéer inte är geografiskt bundna, utan de är så här internationella. Ja, väldigt spritt liksom, ja, i krig. För att de bygger på en helt annan syns eller metod för att komma fram till vad som är det synsättet. Det är inte magkänslan. Nej. Så de här uppfattningarna är så att säga ganska starkt, som de flesta tycker att lagen är rätt. Och att de flesta som man stöter på när man debatterar detta, de har väldigt svårt att ändra sig om detta. Att det är väldigt svårt att föreställa sig att lagen kan vara omoralisk. Ja. Varför är det då så svårt för dem att ändra sig på den punkten? Ja, som vi pratade om tidigare då, att människan är ett flockdjur. Mm. Det är, om man har köpt den här tanken att vi har kommit överens om det här,
så är det självklart fel att gå emot flocken. Mm. Lagen är liksom det högsta ordet från flockledaren eller någonting. Ja, det är liksom den vår gemensamma överenskommelse. Och därför så har man massa mentala spärrar mot att säga emot det som går emot flocken, för att om man hade gjort det förr så säger generna till en att nej, men nu kommer det gå åt helvete. Ja, liksom du ska inte lämna flocken. Nej, för då lär du dö. Ja. Mm. Ett argument som Eliezer Jutkowski tagit upp som skulle kunna förklara lite varför folk har den här åsikten är att, och det bygger också på evolutionär psykologi, att förr i tiden så när man hade typ politiska eller så här, moraliska tvister, då var tvisterna väldigt enkla. Det handlade om att du hade jagat ifatt ett djur, och du var precis nära att få tag i djuret, men du tröttnade och då tog jag över jakten och sen dödade jag djuret. Och så kommer frågan, vem är det som har rätt till de finaste delarna av köttet? Ja. Och om man kikar på den frågan och jämför den typen av frågor med frågorna som finns i dagens samhälle, där till exempel, är det moraliskt rätt att införa en prisreglering? Mm. Och så frågar man sig, vad är effekten av en prisreglering? Och då ser man att det är faktiskt ganska mycket man måste hålla koll på för att veta vad effekterna av det är. Och det innebär att ungefär alla så här politisk-moraliska frågor, allting som staten gör, vad de effekterna får är väldigt svårt att ta reda på. Men folk är fast i tankesättet att saker och ting är enkla. Ja, så därför om folk kommer så här, alltså de har en inställning att lagen är rätt. Vi har sagt att det är rätt, därför så är det rätt. Vi. Ja, vi. Och sen så kommer någon och säger att nej, men du kan inte utgå från att lagen är rätt. Varför det? Jo, det finns väldigt många komplicerade skäl till att lagen inte är rätt. Komplicerade skäl? Ja. Det, men hallå, världen är ju enkel. Ja. Och så att de flesta har ju bilden att nej, men, ja, ekonomin och samhället är enkla saker. Ja, det är också det där att många instinktivt känner att ekonomin är ett nollsummespel. Mm, det har ju med saken att göra också. Ja, att det är förr på savannen när man skulle dela upp bytesdjur så var det ett nollsummespel. Och det är mycket enklare att se saker och ting som ett nollsummespel. Att oj, har han mycket så förlorar jag. Mm. Det är väldigt svårt. Ja, när kommer liksom merkantilismen att inte ens då, för några hundra år sedan, så var det, ja, men det var inte uppenbart att man tjänade på handel. Nej, att båda parter tjänade på handel. Om Frankrike vann på att importera vin från Portugal, då förlorade ju Portugal på det. Ja. För att någon måste ju förlora när man byter saker med varandra. Ja, och jag har fortfarande hört så här konstiga resonemang att Afrika är så fattigt därför att vi är så rika. Vi har ju utnyttjat dem och ja, exakt. Liksom, de är ju bortsett från att grundtillståndet är att vara skitfattig. Mm. Och för 2000 år sedan liksom. Att, värdeskapandet är inte heller uppenbart. Mm. Nej, det pekar ju på att många låter så att säga hjärnan göra en primitiv uppskattning av hur världen fungerar, och sen låta magkänslan bedöma om vad som är rätt och fel. Ja. Och då anknyter man då till andra saker som också hör hemma i den regionen, som att följa ledaren och följa flocken. Antagligen. Och följa lagen. Och har man inte blivit utsatt för jag vet inte, någonting i ens barndom som fått en att ifrågasätta det här. Mm. Till exempel för min del så har jag aldrig gillat auktoriteter. För jag har känt sig orättvist behandlad. Och så har man liksom så här börjat ifrågasätta, varför ska jag lyda dem? Bara för att de är auktoriteter liksom. De har inte övertygat mig om att jag ska göra som de vill, utan de har bara beordrat mig. Och du har tagit för givet att du ska följa dem för att det är så man ska göra. Ja, typ, eller många av mina kompisar gjorde det medan jag
blev bara arg. Och liksom, jag vet inte, det är väl väldigt lätt att ja, jag fröken säger det och okej då. Men jag hamnade ju fick eget klassrum och sådär för att jag var så bråkig och vägrade lida. Ja, men då, i alla fall där så började jag ifrågasätta att att det är, man ska inte lida bara för sakens skull, att bara för att det är så här det är så behöver inte det vara riktiga och rätta. Man skulle också kunna tänka sig att de som inte, så att säga, de som inte bryter mot aktiviteten faktiskt är rätt så smarta. Ja, de hamnar inte i bråk. Och det, man kan ju se det som ett typ någon sorts form av vad heter det? Inte fångarnas dilemma utan den andra liknande spelgrejen heter det. Jag vet inte vilken då. hur ser det? Allmänningens strategi. Jaha, okej. Att så att säga, tänk om det vore så att alla faktiskt skulle tjäna på att ifrågasätta auktoriteten och försöka hitta nya lagar. Alltså, men det krävs att alla gör det. Ja, att man börjar ifrågasätta de här lagarna och säga att men, de här faktiskt följer inte vad vi tycker är god moral. Ja. Vi vill ha andra lagar. Men om det så... eller förlåt att jag avbröt, men ja. Ungefär som att ifall väldigt många skulle begå civil olydnad och så skulle nog någonting hända, men om bara en gör det så händer ingenting. Just det. Och för den första personen som gör någonting så kommer den personen att bli straffad. Ja, väldigt hårt. Just det. Men om man bara tar det i en social miljö, till exempel om när jag var ute först och kom, eller sa några nyliberala idéer till mina vänner, då var de inte alltid uppskattade. Och jag tror att om de flesta människor som, om de bara skulle säga någonting som är annorlunda, som att säga till exempel att ja, men den här lagen är faktiskt inte bra, och de flesta säger men jo, men det är lagen, ja. Då är det ju en direkt, så att säga, reprimand, eller så att men, du ska inte ifrågasätta lagen, ja. Så alla är instängda i det här systemet att man ska, det är svårt att vara den första som ifrågasätter. Men jag tror också det här, att det är ju lagen. Att om man, att man det är ju, man är rationell, irrationell, eller vad ska jag säga, rationell irrationalitet, att det är väldigt stor kostnad för en själv och i varje egen situation att är det här rätt eller fel. Det är lättare att bara acceptera det ifall det är någonting som man inte tjänar väldigt mycket på själv. Det är väldigt jobbigt att ifrågasätta sig själv. Ja. Speciellt om man är över 25. Ja. Ja, just det. Ungefär vid 25 års ålder så befäst sina ens åsikter för gott. Mer eller mindre. Ja, mer eller mindre. Man har tiden medan man är ungdom att på sig att utforska de olika politiska eller filosofiska idéerna som finns och försöka hitta någonting som passar den. Men efter det så mer eller mindre så fastnar hjärnan för det som är praktiskt. Så det är därför man kan med gott samvete blocka gammal hårdrockare på Flashback. För det är ingen mening med att diskutera med honom. Nej. Du säger det för att folk kommer att prata med dig om 20 år. Ja. Ja, och det här med att det är inte bara det är att det är rationellt att vara irrationell. Det är också rationellt att vara ignorant. För även om man kommer till uppfattningen att så här, att ja, det som vi eller det som staten har kommit fram till är rätt, det är inte rätt. Sen kommer nästa fråga: vad är då rätt? Ja. Och då ser man att bara för att kika på det, vilken ände ska man börja på? Jo, man kan ju börja med vad det som är rätt är, det som är ger maximal lycka eller någonting. Om man börjar med den positionen och sen försöker kika på samhället och se vilka lagar är det som maximerar lycka, då ser man att det finns jäkla massa information man måste känna till för att kunna börja komma fram till ett svar på den frågan. Och om man då är det egentligen bara ännu ett argument för att man inte ska ifrågasätta de rådande normerna eller lagen. Att det är enklare. Och det är inte speciellt sannolikt att man kanske kommer fram till rätt resultat heller. Så då är det ju, så att säga, rationellt att vara konservativ.